Vi har pratat om det. Ellegalan går av stapeln på fredag. En stor happening inom modevärlden och startskottet på 2018. Vi har pratat om trenderna 2018 och jag fattade så mycket som att lila. Bra. Stort. Ja. Plast. Vitt. Vitt. Materialmix. Denim. Blommigt, mönstrat. Okej, allt som vanligt. Men vi har lite till att kolla på. Jag tänker på här sidan så ville du visa något, Niklas. Ja, jag tänkte så här, vi börjar med dockorna. Vi pratade ju om den här spetsvarianten på här som tyckte det var lite kul att den faktiskt finns. Men skjortjackan. Den har liksom smugit sig på oss sista året. Och det här tycker det jag är lite kul. När du säger det är lurigt så. Ja. Men jag tycker att det är kul för att det är ju ett framförallt super, alltså ett bra plagg att ha med sig. Snövla ner i väskan. Ja. När det faktiskt är lite kallt på kvällarna och man kanske inte vill ha sin kavaj. Då är det här ett jättebra alternativ tycker jag. Men då har jag en fråga. Är det en skjorta eller är det en jacka? Ja, det är en skjortjacka. Det är en skjortjacka. Men alltså har man den inomhus? Ja, nu både är det absolut perfekt istället för kavajen eller något liknande. När man vill vara lite mer avslappnad. Snyggt med jeans eller chinosbralla eller något annat. Men har man en jacka ovanpå om det blir kallt? Mm. Ja, det har man absolut. Så mycket frågor. Många frågor. Kortjacka. Men det som är snyggt med den där är att du kan ju egentligen ha allt under. Alltså allt ifrån t-shirt, skjorta, polo. Så du kan verkligen variera den där och klä upp och klä ner den också. Då har jag en fråga till. Vad är för skillnad på den där och en skjorta? Nej, men den här är ju som sagt lite tjockare. Så att du kanske inte bara har den här som och du har ju inget under en skjorta. Nej. Ja, men det kan man ju ha. Ja, nej, det kunde man inte. Helst inte. Okej, jag fattar. Okej. Ja. Och sen sist men inte minst bowlingskjortan som är längst ut. Som exploderade förra året men som också kommer tillbaka med den här lite skönare, så här, mer avslappnade knäppningen och en liten kort ärm. Du ser bowlingskjortan. Ganska så... Mm. Jag tänker på han... Vad heter han, den här skådespelaren som alltid har bowlingskjorta? Charlie Sheen? Ja. Han har jag sett. Supertrevligt. Okej. Tack för den trendspaningen till dig. Okej, ja. Det var fint. En sak som vi absolut inte får glömma som är egentligen den största trenden i vår är trenchcoaten. Den kommer i alla olika utföranden. Men den tycker jag verkligen är en bra investering för att den funkar så pass många års tider och den passar ju nästan överallt. Och framförallt är det så sjukt snyggt. Mm. Så grejen är den att alltså, har man en klassisk trenchcoat så är den ju lite så här, man kan plocka fram den var femte år och vara helt absolut. Rätt. Alltså, det är en investering som räcker hela livet. Exakt. Framförallt om man också satsar på en som är ganska diskret i detaljerna, som faktiskt håller över tid. Mm. Så att man inte har någon som det är massor med fickor och olika små detaljer på. Utan håll den himla enkel och ren. Men den här blir stor alltså. Är det just den beige då? Den klassiska? Ja, exakt. Den beige. Men den kommer också i liksom denim och flera material också. Men jag skulle satsa på en beige klassisk. Ska vi kika lite på bordet? Ja. Yes. Det är så mycket härligt här. Jag tänker just de här retro sneakers är också supertrendigt i våra Sara. Ja, det har jag förstått på mina barn. Precis, och både på dam och på här sidan så kommer de här lite grövre. Och får gärna vara lite mixade färger så. Mycket färg överlag tycker jag på de här accessoarerna. Ja, och olika material. Jag tycker en rolig grej är strumporna som hänger i. De får också gärna vara med citat och lite sånt där. Och lite sportiga eller glittriga och som man kan stoppa i pumpsen under övergångsperioden när det fortfarande är lite för kallt för att pumps så kan man dra i en strumpa. Gud, så tufft. Vi pratade tidigare om att man lånar av från varandras garderober. Just väskor är ju faktiskt en sån sak. Kanske inte just den här väskan. Fransen är också väldigt, väldigt trendig i vår. Men att man faktiskt, så här, dataväskor, större väskor, det är ju en väska. Det är ju alltså varken dam eller herr tycker jag. Utan där kan man verkligen låna och framförallt ta och piffa upp en outfit. Och sist men inte minst så måste jag bara slå ett slag för scarfen. Den funkar allt från att dra den i halsen till att knyta den fint i håret. Alltså superbra accessoar för att piffa upp en outfit. Bra, jag har koll. Eller så kan man knyta den runt väskan för att piffa till den lite kanske. Känner du redo för våren? Ja, jag känner mig pepp. Kanske inte på allt, men på en del. Men så är det väl allt, är det inte det? Inköpsställen och inspiration, det kommer vi lägga ut på tv4.se under dagen, eller hur? Ja, stämmer. Superbra.